Kan jag sitta här? Det går jättebra. Ja, tack. Lite pasta. Kom ut. Hej. Hallå, vad har ni? Jag måste ha kolhydrater. Jag ska ha pasta. Då är det pasta. Han bara pasta? Ja. Okej, jag har aldrig ägt rövsaloppet. Jag ska göra det. Då behöver du lite, ja. Ja, för det är väl pasta man ska ha? Det är pasta du ska ha. Le chef. En le chef. Och dricka till dig. Har du något med mycket kolhydrater att dricka? Det måste ju bli inhemskt mineralvatten från Mora bruk. Kör det. Självklart. Ja. Alltså en öl. Ja, jag fattar. jag fattar att han sa en öl. Inhemskt mineralvatten. Öl. Ja. Ja, det är roliga människor. Långt hår hade han alltså. Nu var ju detta... Detta är ju mineralvatten. Detta är mineralvatten. Jaha, jag trodde det var en öl. Jag fattar inte att jag trodde du menade att det var inhemskt mineralvatten. Att du menade öl. Okej, okay, nej. Jag menade inhemskt mineralvatten. Jaha, jag trodde du menade att det var... alltså inhemskt mineralvatten lite på skoj, att det är ett annat ord för öl. Får du ha inhemskt öl istället? Ja, jag vill ha en öl. Det vill jag ha. Då fixar vi inhemskt öl istället. Ja, förlåt, det var jag som inte fattade att du... Det blir... Det är ett fel.